Tack så jättemycket. Ja, vi kommer ju alltså från Statens medieråd och ska prata om digitala medier på föräldriska. Och den här bilden, jag vet inte om ni känner igen er lite grann i den här situationen hemma i ett vardagsrum. Jag känner igen mig ganska mycket och den är faktiskt framtagen i ett lite större material som vi gjorde för några år sedan som vände sig till BVC, alltså barnavårdscentralerna helt enkelt, för att vara ett samtalsstöd till många nyblivna familjer. Lite grann ett diskussionsunderlag för olika hur det ser ut hemma i en familj kring medier och sådär. Och alla de här, hela materialet består av ett antal olika sådana här illustrationer som är tänkta att väcka intresse och frågor och funderingar kanske kring olika situationer kring hur det faktiskt kan se ut hemma idag. Och de är ofta liksom lite dubbelbottnade sådär, man kan liksom, de är inte så här bara hemska eller bara liksom jättebra så, utan man kan hitta lite olika grejer i den. Man kan ju tycka att liksom alla sitter ju på ett sätt och tittar i olika skärmar, vilket man kanske tycker är tråkigt, kan de tycka. Samtidigt så sitter de ju tillsammans, liksom, vilket ju ändå skapar någon typ av gemenskap. Den enda som kollar på tvn är katten. Så att det finns liksom ganska mycket som man kan diskutera kring de här olika bilderna då. Så att de har tydligen använts väldigt mycket också i olika såna här föräldragrupper på BVC. Så det är ett exempel på hur vi faktiskt jobbar med att ta fram olika material. Men Statens medieråd, då är det någon som känner till oss sen tidigare? Ingen känner till oss. Gud vad, en känner till oss. Ja, två. Bra, härligt. Men gud vad bra att vi är här och berättar lite där. Vi är en liten myndighet. Vi är bara 20 personer och vi sitter på Järvet i Stockholm i Filmhuset. Vi är en ganska ung myndighet också, har funnits sedan 2011. Och vårt uppdrag är då att verka för att stärka barn och unga som medvetna medieanvändare och att skydda dem från skadlig mediepåverkan. Och vi tänker mycket att vi skyddar barn och unga genom att stärka dem på olika sätt, så att det är därför vi jobbar mycket med att informera och berätta om hur barn och ungas medievanor ser ut helt enkelt och hur man kan hantera det man möter på nätet på bästa sätt. Och vi har tre olika inriktningar kan man säga. Vår myndighet, innan den bildades så fanns det något som hette Statens biografbyrå som kanske fler känner igen. Det har ju funnits sedan liksom början på 1900-talet och det var ju de som hade filmcensuren i Sverige under lång tid och faktiskt gick in och censurerade klippte i filmer. Det gör man ju inte längre, men vi har en avdelning hos oss som sätter åldersgränser på film utifrån då vad man tycker kan vara skadligt medieinnehåll. Men sen 2011 då när vår myndighet bildades så hade man ju liksom kommit fram till att det är ju kanske inte bara på bio som barn och unga kan mötas av skadligt innehåll, utan vi måste nog kanske bredda det här lite grann. Och då slog man ihop Statens biografbyrå och någonting som heter Kommittén Medierådet till en myndighet. Och så att idag så jobbar vi både med att sätta åldersgränser på film, men vi har också en analysavdelning som gör undersökningar, rapporter och studier kring hur barns medieanvändning ser ut och hur den utvecklas över tid och så. Och sen så har vi vår avdelning som Ida och jag jobbar på, där vi jobbar mycket med kommunikation på olika sätt. Dels av det som vi tar fram på vår myndighet, en kunskap som tas fram. Men också att vi gör ganska mycket material till olika yrkesgrupper då, som ofta vuxna som finns nära barn. Så mycket lärare och bibliotekarier har egentligen varit våra klassiska målgrupper kan man säga de här första åren. Och vår webbplats ser ut så här. Den är från 2015, så den börjar få några år på nacken nu. Men den är ju väldigt mycket navet då i mycket av det som händer på vår myndighet. Och vi har ju som sagt haft målgruppen lärare och bibliotekarier i väldigt stor utsträckning. Men sista åren så har de här frågorna diskuterats otroligt mycket i samhället. Så att vi har börjat bredda det där och vänder oss nu mer och mer också till vårdnadshavare. Till föräldrar och andra vuxna som finns i närheten av barn. Fritidspedagoger. Det finns liksom ett tryck från alla möjliga olika håll faktiskt. Och också barnavårdsnämnden då gjorde vi till exempel det här projektet med BVC-korten. Ja, och sen så har vi också en stor kampanj som heter No Hate Speech Movement som Ida ska berätta lite mer om. Ja men precis, Ida Littell heter jag då och jag är projektledare för No Hate Speech Movement som är en kampanj som vi driver på Statens medieråd och har drivit sedan 2013 och det är på uppdrag av regeringen som vi driver den här. Och syftet med kampanjen är att vi ska höja kunskapen om rasism, sexism och andra former av fientlighet på nätet. Så vi jobbar förebyggande då
Och genom att ta fram olika sorters material, bland annat. Och så här ser No Hate ut på statensmedieråd.se. Och som sagt, vi riktar oss ju då framförallt till nära barnprofessionella, vårdnadshavare och pedagoger. Och här finns en uppsjö material som man kan hitta om man letar. Vi tar också fram en rapport som heter Ungar och medier, och det gör vi vartannat år. Vi släppte den senaste nu bara för några veckor sedan, i början av hösten. Och det är landets största undersökning om barns och ungas medieanvändning. Och det här är alltså 8:e gången som vi släpper den här rapporten, som vi har släppt sedan 2005. Och vi tittar på just medieanvändningen på fritiden. Så ur den här rapporten så hämtar vi då siffror som vi sedan har som underlag för material som vi tar fram. Och i den här rapporten så kan man bland annat se då var dagens unga hänger, vilka appar som är mest populära. Nu är väldigt många siffror här, men jag bara tog med dem för att ni ska se. Och det vi ser är ju då att det är YouTube, Snapchat och Instagram som är störst i alla åldersgrupper. Och har ni själva några av de här apparna? Snapchat, Instagram, YouTube? Ja, några stycken. Och om ni inte har dem, eller om ni har dem och vill lära er mer, så har vi ett material som heter Sociala medier på föräldriska. Och det är snabbguider som berättar om de ungas digitala liv. Och här finns det tips och råd på frågor som man kan ställa. Mest för att få igång en diskussion mellan vuxna och barn kring ungas medieanvändning. Precis, så här kan det se ut. Om man går in på till exempel Snapchat så finns det då siffror, och de håller vi just nu på att uppdatera med nya siffror från Ungar och medier 2019, eller på YouTube. Och tanken med de här guiderna är att de ska kunna rikta sig till alla, så de har en ganska, vad ska man säga, låg nivå för kanske folk som jobbar med frågorna, men det är för att alla ska liksom känna att man har en inkörsport via de här guiderna. Vi har också lite exempel på vad olika förkortningar kan betyda om man inte vet vad emojis står för. Sen är säkert de här inaktuella redan idag klockan 12, men det finns några som kanske hänger kvar. Vi ser ju då också, vi tittar på upplevd utsatthet på nätet. Och för första gången som vi började ställa den här frågan så ökar andelen unga som uppger att de har utsatts för mobbning, hot eller liknande på nätet. Och här ser ni då siffror i åldersgrupperna 9-12 år, 13-16 och 17-18. Och det är åren 2016 som är den, i ert fall är en röd brun stämpel. Eller linje, och det 2018 är den gråa. Så där ser ni skillnaden specifikt då i kanske åldersgruppen 13-16 år. Den har skjutit iväg dit till 19%, som tidigare låg på 11% vad gäller elak mot och mobbats på nätet. Och vad ska man då göra om man utsätts för näthat eller ser någon utsättas? Då har vi tagit fram material, och där finns det bland annat ett material som heter Hjälp på nätet, juristens bästa råd. Och det är korta filmer med en juridikprofessor som heter Mårten Schultz. Och han går igenom lagens gränser i olika frågor som hur avslöjar man en falsk nyhet? Är det olagligt att kapa någons konto? Får man lägga ut bilder som tagits i smyg och liknande? Det här finns också som en längre podd om man vill lyssna på allt material. Vi har också en broschyr som riktar sig till alla som ser någon utsättas eller som själva utsätts för näthat. Och just näthat som begrepp är ju någonting som man använder olika i olika sammanhang. Men om man ska göra en skillnad mellan näthat och nätmobbning så kan man väl säga att näthat är någonting som man faktiskt egentligen, som forskare börjar tala om idag, är någonting som man riktar mot en person som man inte känner.
Medan nätmobbning är någonting som sker mellan individer som känner varandra. Men begreppen används lite olika, och näthat är ett begrepp som har florerat i media i några år nu. Men som kanske många ändå kan relatera till. Precis, det vi ser i Ungar och medier 2019, det är ju då framförallt att den grupp som är mest, eller som upplever att de utsätts på nätet, det är gruppen unga med psykisk eller fysisk funktionsnedsättning. Psykisk funktionsnedsättning. Så att jag säger rätt här. Och det ska min kollega tala lite mer om. Ja. För det här såg vi faktiskt i studier redan för ett par år sedan, att unga med NPF-diagnoser är de som är mest utsatta på nätet. Och det tyckte vi var väldigt allvarligt, såklart. Så att då gjorde vi ett verktyg tillsammans med Riksförbundet Attention som heter Koll på nätet, som är en webbplats som ser ut ungefär så här. Och där får man följa en fiktiv karaktär som heter Alex som hamnar i olika situationer på nätet. Det är liksom, det är lite som ett spel, och de här situationerna är då riggade för att också visa på olika liksom, potentiellt sett farliga situationer som man kan råka ut för, till exempel där man, det är till exempel ett spår som handlar om som var så populärt för några år sedan. Där man hittar sån här samlar på sig Pokémon Go. Och då hittar han ju någon kompis som också spelar Pokémon Go, som man börjar spela tillsammans med och sådär. Men de har inte träffats riktigt i den riktiga världen ännu, men genom lite olika konversationer och sådär i spelet då, så liksom avancerar den här nyvunna vännen då mer och mer och vill stämma träff med honom i verkligheten, så att säga, ute i riktiga livet och så. Och så ställs den här fiktiva karaktären inför en massa olika val som man då kan diskutera också i klass och med stöd av en lärarhandledning. Det är ganska bra uppbyggt just för att liksom se hur, var gränserna går och hur lätt det är att glida över lite grann. Och har man glidit över lite grann så kan man plötsligt hamna väldigt, väldigt fel. Så att de är ju tänkta att vara ett stöd, framförallt för barn med NPF, men funkar ju såklart för alla. För det är ju svåra gränsdragningar många gånger som man måste ta ställning till när man rör sig på nätet. Då. Men om vi återgår till ungar och medier lite grann av den här studien som vi har tittat på, så är det ju så att om man tittar lite grann på hur internetanvändningen ser ut, så använder vi ju allihopa internet otroligt mycket idag. Så att i de äldre åldersgrupperna så är vi ju i princip uppe på 100% som använder internet dagligen. Det som är lite intressant att se ändå är ju att tidigare, den här liksom piken att internetanvändningen har stuckit mycket i höjden, den har vi sett tidigare år ganska tydligt för de äldre åldersgrupperna. Men det som syns i den senaste undersökningen är ju nu att även ganska små barn, alltså 2-4-åringar, deras internetanvändning har liksom stuckit iväg ganska mycket här sista åren. Och det tycker vi är intressant, för att om de nu spenderar mycket tid på internet, då är det ju väldigt viktigt att även de små barnen har kunskap och stöd runt omkring sig, och att föräldrar och så vet hur de ska hantera detta, vad man möter för någonting. Så att det tar ju vi med oss sen när vi jobbar vidare för att utveckla olika material och så. Det som också är intressant att se, det är lite grann det här att innan, alltså för typ 10 år sedan, då kallade man de som använde internet mer än 3 timmar per dag, kallade man för högkonsumenter. Men så, det kan vi liksom inte använda längre, för att idag är ju alla i så fall högkonsumenter mer eller mindre. Och man ser ju att det är ju också såklart, ju äldre barnen blir så att säga, desto mer är de på nätet. Men man kan säga att det faktiskt också ändå finns en hel del, inte en hel del, men det finns till och med en del barn upp till 58 år som har mer än 3 timmar på nätet om dagen. Sen drar det ju iväg ordentligt här. Så att barn och unga är väldigt mycket på nätet helt enkelt. Så att det har ju vi med oss lite grann som en grund i vårt arbete. Och man kan ju också säga att liksom hela medielandskapet har ju förändrats fullständigt de sista åren. För att man kan säga att liksom tidigare så hade vi ett liv med medier, där vi tittade på det som sändes ut. Vi läste tidningar, vi lyssnade på radio, vi tog till oss olika budskap. Men det som har hänt idag, det är ju liksom att vi egentligen allihopa har ett liv mer eller mindre i medier. Där vi alla också är medskapande på något sätt till det här innehållet som omger oss på olika sätt.
Och en annan skillnad som har hänt är ju att medieanvändningen har ju gått från att ske liksom i våra vardagsrum tillsammans till att numera ske egentligen vad som helst och när som helst på dygnet. Eller hur? Så att alla de här grejerna som har hänt, den ökade medieanvändningen och hur medielandskapet ser ut, allt detta ställer ju krav på nya förmågor och kunskaper hos oss medborgare. Därför så har ju vi då på vår myndighet jobbat mycket med något som heter medie- och informationskunnighet, MIK. Är det någon som känner igen det begreppet? Nej? Men det är lite svår förkortning, man pratar ofta om MIK, men det säger inte så mycket. Men egentligen så handlar det om ett gäng olika färdigheter som UNESCO har samlat ihop. Som man tycker att man behöver då för att kunna liksom fungera och i ett samhälle som ser ut så som det gör idag. Så det kan vara liksom mediekunnighet, informationskunnighet, filmkunnighet, spelkunnighet. Ett antal olika färdigheter som vi behöver få med oss. Och det handlar ju då om att kunna både finna, analysera och kritiskt värdera information. Och det är mycket, där kommer mycket källkritik och sådana saker in. Och mycket sånt som man ju jobbar med i skolan. Men en annan del av det är också att själv kunna uttrycka sig och skapa innehåll i olika medier och kontexter. Vilket ju väldigt många idag gör. Inte minst barn och unga som publicerar sig på Snapchat och chat och Instagram och YouTube och överallt. Och det gör ju också att man måste kunna lite nya grejer för att inte råka illa ut. Upphovsrätt till exempel är en sån sak. Så att vi jobbar ju också en hel del med att alla idag egentligen mer eller mindre är egna publicister och behöver kunna. Sånt som journalister kanske var de enda som kunde förr i tiden. Det behöver egentligen vi allihopa kunna idag. Och som ett led i det då så har vi skapat en webbplats som heter MIK för mig. Och ser ut så här, den är från två år gammal ungefär. Också byggd i Site Vision, men som en utvecklad del på vår vanliga sajt då. Den innehåller fyra olika spår kan man säga. Med olika lektionsupplägg då, kring våra relationer, hur vi ska bete oss mot varandra på nätet, där man kan få jobba kring olika frågeställningar då. Ett stort spår som handlar om vinklade budskap, propaganda och hur man kan liksom presentera material på olika sätt. Ett stort spår som handlar om demokrati, där kommer algoritmer och reklam och den typen av lektioner in också. Och sen så har vi ett nytt spår som vi lade till för ett år sedan ungefär som heter Publicera. Som handlar om just det här, den här andra delen av medie- och informationskunnigheten. Att själv vara publicist och att, vad behöver jag kunna när jag publicerar mig i olika arenor för att det ska bli bra. För att jag inte ska råka illa ut även rent juridiskt. Nu ska vi se vad klockan är. Om vi ska gå rakt över. Jag tänkte nämligen att vi skulle ta och titta på en liten film. Som vi har tagit in inom ramen för den här MIK för mig. Då, det är ett exempel på hur en lektion kan se ut som handlar om vinklade budskap. Då. Jag tänkte vi skulle se om vi kan kika på det när vi kommer upp på nätet här nu. Då. Nu verkar det betydligt bättre. Det är jättehögt nu. Så, då ska vi se. Bara så får håll för öronen nu om det blir jättehögt. Till synes en gullig nallebjörn, men skenet bedrar. Tvättbjörnen är långt ifrån ett oskyldigt gosedjur. Ett aggressivt djur, det tänker jag på. Som inte kan kontrollera sig, så tänker jag. Det sprider snabbt och så många, ja. De kan ju komma in till städerna och sånt. Ja, men det är faktiskt läskigt. Ja, det är egentligen den personliga säkerheten. Det känns väldigt läskigt. Den kanske inte verkar så farlig, men tvättbjörnen är bärare av parasiten dvärgbandmask som bygger bo i dina inre organ. Den kan också smitta dig med rabies, det fruktade viruset som gör den smittade galen och aggressiv innan man dör en plågsam död. I USA har aggressiva tvättbjörnar till exempel tagit sig in i hus och attackerat sovande barn. Jag har något till anfall mot barn och sällskapsdjur, tänker jag då, eftersom det medför smittan. Jag tycker det verkar jätteläskigt. Det, menar, det är många som dör och det slår hårt mot ett samhälle. Just i detta nu sprider sig tvättbjörnen över Europa och hotar den europeiska gemenskapen. Det sker en invasion och tvättbjörnen har redan korsat gränsen till Sverige. De är goda simmare och tar sig över Öresund är knappast något stort hinder.
Nyheten sprider sig fort. På 30-talet placerade nazistledaren Hermann Göring ut 2 tvättbjörnar i Tyskland och idag står landet handfallna med miljoner av djur. Och så vill man absolut inte ha i Sverige. Man vill ju inte att det sprider sig till Sverige från Tyskland. Jag vill inte ha dem på min tomt i alla fall. Det blir då en invasiv art, alltså en art som inte finns i vår normala fauna, som invaderar Sverige. Och som man, den lokala faunan, så att säga, naturen inte är beredd på. De har ju både vassa klor och tänder, så de ska inte finnas här. Därför ska vi försöka fånga in den. En tvättbjörn är ganska orädd faktiskt. De uppehåller sig gärna nära där människor finns, och de gillar att rota i sopor och de gillar att uppehålla sig i trädgårdar och sådana miljöer, så att de finns ofta nära in på människor. Det bästa är att agera fort innan arten hinner etablera sig. Tvättbjörnen skadar natur, djur, bebyggelse och sätter skräck i befolkningen där den slår sig ner. Världshälsoorganisationen rapporterar att upp till 70 000 personer varje år drabbas av det dödliga viruset rabies. Om rabies skulle spridas i Sverige så skulle vi få en väldigt stor dödlighet både bland människor och bland alla djur som blir smittade av det. Och i princip alla däggdjur kan ju bli smittade. Så det skulle vara en otrevlig situation på många sätt då, med att dels överbeläggning på sjukhusen och väldigt många dödsfall då, eftersom det är väldigt svårbehandlat. Tänk, man vill inte gå med sina elever. Tänk när man ska börja jobba eller ha praktik. Man blir så här, tänker en gång till om man ska verkligen ut i parken och leka. Eller vara ute i skogen. Sverige står just nu inför ett stort hot, så hur kommer det sig att vi inte fått mer information om det här? Det finns ett vaccin, men om det räcker till alla i Sverige, det har jag väldigt svårt att tänka mig. Det till och med jag kan säga, det räcker inte till alla i Sverige. Nu kommer vi få väldigt många dödsfall av det. Det är inte många som överlever en rabiesinfektion. Då bör man faktiskt göra vad man kan för att fånga dem eller jaga dem, alltså, så att de inte finns kvar och kan etablera sig i Sverige. Hur vi agerar eller inte agerar nu kommer att ha stor betydelse. Vi i Sverige måste ta vårt ansvar för Europa och världens säkerhet. Kan vi i framtiden vara säkra på att våra barn och hundar inte kommer att attackeras av rabiessmittade tvättbjörnar? Det var del 1 i den här lilla filmsekvensen om de läskiga tvättbjörnarna. Jag ska ta och stänga ner den och sen så ska jag försöka få upp del 2. Så vi tar den direkt där, så ska vi se. Så. Hej, jag heter Caroline. Jag har gjort den här filmen tillsammans med Statens medieråd. Den är helt och hållet fejk. Tvättbjörnen håller inte på att ta död på oss alla med rabies. Faktum är att den inte håller på att etablera sig här överhuvudtaget. Man har sett till ett par stycken, men även om den skulle komma hit skulle den förmodligen inte ställa till så mycket besvär som vi har fått oss ut. Men vi ville få er att tro på det här. Eller i alla fall få er att tvivla lite på om tvättbjörnen kan vara ett hot mot er. Och det ville vi göra för att visa hur lätt man kan övertyga någon om nästan vad som helst bara genom att använda lite enkla knep. Vi har fått det här att se ut som ett journalistiskt inslag, men vi håller oss inte till de etiska regler som en journalist ska göra när de jobbar. Att vinkla är egentligen ingenting konstigt när man berättar en historia. Det betyder att man fokuserar på en del och inte berättar om allt i hela världen. Men vad vi har gjort här är att vi har hårdvinklat. Vi ljuger väldigt sällan, men vi överdriver vissa saker. Vi lämnar ute viktig fakta. Och vi fokuserar på detaljer som gör att helheten inte blir verklig. Vi har målat ut tvättbjörnen som en syndabock och gjort en propagandafilm mot den utan att berätta av vem filmen är gjord och varför. Men jag tänker att vi kan gå igenom filmen lite här nu för att se hur vi har gjort. Häng med! Här nere har vi alltså byggt den här filmen. En stor grej som vi använder oss av, det är just att spela på känslor. Att bygga upp känslor genom musik, genom klippen. Vi använder mörka och suddiga bilder. Bara för att visa er lite hur mycket det kan spela roll vilken musik man använder, så kolla på det här klippet. Tvättbjörnen skadar natur, djur. Här använder vi läskig musik. Skulle vi istället byta ut det mot en helt annan typ av musik, då ger ju det en helt annan typ av känsla. Vi använder oss också väldigt mycket av vanliga människor i den här filmen, och det gör vi för att spela på något grupptryck. Om du ser att det är väldigt många som tycker illa om att tvättbjörnen etablerar sig här, ja, då är det större chans att du också kommer tycka det. Men vad vi inte berättar här, det är att de svarar på väldigt ledande frågor. Jag brukar till exempel säga så här: tjena, tvättbjörnen sprider rabies och kan döda och attackera sovande barn. Vad tycker du om det? Det känns väldigt läskigt. Ja, självklart får man då svaret att ja, det är jätteläskigt.
Men vi använder också fel svar många gånger, som till exempel här. Jag tycker det verkar jätteläskigt. Det är många som dör och det slår hårt mot ett samhälle. Här får vi det att se ut som att hon tycker så här om att tvättbjörnen kommer till Sverige. Men i själva verket så svarar hon på en annan fråga. När det gäller epidemier och sjukdomar, och så här, hur tänker du kring det generellt? Nej, men jag bara jämför med saker man har sett på film och sådär. Alltså jag tycker det verkar jätteläskigt. Det är många som dör och det slår hårt mot ett samhälle. En annan vanlig metod att använda när man vill skapa trovärdighet är att använda sig av experter. Ofta används till exempel forskare, fast de kanske inte är forskare inom just det här ämnet. Vi använder oss av en läkare som expert. Men är han verkligen expert på rabies? Nej, han är faktiskt bara en vanlig allmänläkare. För att du kommer ju få väldigt många dödsfall av det. Det är inte många som överlever en rabiesinfektion. Det han säger om rabies, det är helt sant. Men vi får det se ut som att han oroar sig för att rabies ska spridas där. Och han säger faktiskt ingenting om det. Och när vi frågade honom det rakt ut, då sa han nej. När läkaren berättar om vaccinet som inte riktigt finns och inte kommer räcka till alla, då spelar vi också på era känslor. Det finns ett vaccin, men om det räcker till alla i Sverige, det har jag väldigt svårt att tänka mig. Det till och med jag kan säga, det räcker inte till alla i Sverige. Vi får det se ut som att myndigheterna döljer något, som att det finns något mer där som inte vi riktigt vet om. Det här är också vanligt i konspirationsteorier. Den andra experten som vi använder oss av, det är Skansen Jonas, en kändis som verkar trovärdig när han pratar om djur. Och det han säger om tvättbjörnen, det är också helt sant. Men vi lämnar ute med frid en hel del av det han också säger. Så att jag tror inte att de kommer etablera sig i Sverige. Det kanske dyker upp någon enstaka någon gång. I filmen använder vi oss av flera artiklar, rubriker och tv-klipp. Och de är helt verkliga. Det kan göra filmen lite trovärdig. Om ni skulle till exempel gå och googla efter den här för att se att aha, stämmer det här med tvättbjörnen? Ja, då skulle ni hitta de här artiklarna. Men problemet är att vi lägger ihop dem för att få det att se ut som att det är en stor invasion av tvättbjörnen just nu. Och det stämmer inte. De här artiklarna är skrivna under loppet av väldigt lång tid och från olika delar av världen. Och vet man det, då framstår det inte längre särskilt trovärdigt med den här tvättbjörnsinvasionen. En annan metod är överföring som vi använder. Vi visar bilder på äckliga sår, på inälvor och på rabieshundar. Och så klipper vi det med bilder på tvättbjörnar. Helt enkelt för att föra över de känslorna för äckliga bilderna till känslorna för tvättbjörnen. En bild som återkommer är när en person attackeras på gatan. Det är till exempel en hund. Det har ingenting att göra med en tvättbjörn, men vi får det att se ut så. Vi säger också att 70 000 personer varje år dör av rabies. Och det är sant. Men vi ger ju skulden till tvättbjörnen och det är inte riktigt sant, för hundar och fladdermöss är också spridare av rabies. Syftet med den här filmen var så att visa er hur lätt man kan övertyga någon om något genom att spela på känslor. Det kallas propaganda. Det betyder att man snarare vill övertyga någon om ett budskap än att informera. Och det kan användas i andra sammanhang, inte bara när det gäller stora invasioner utan även till exempel vid reklam. Om någon vill sälja ett par skor eller en ny bantningsmetod till er. Även om man vill få folk att skänka pengar till välgörenhet så används propaganda med musik och spela på känslor. Det är rätt så lätt att bli lurad av sånt här när man matas med budskap hela tiden, inte minst på nätet. Men det är rätt så lätt att genomskåda också. Och det är ganska roligt, ni vet ju hur man gör nu. Det gäller bara att alltid ha koll på vem är det som vill säga det här till mig och varför vill den här personen säga det till mig. Så har man koll. Ha det bra, hej då! Det var några exempel på vad som finns i den här jättewebbplatsen som heter Mik för mig, som ju framförallt vänder sig till skolan och så. Vi har ju som sagt jättemycket material på våra webbplatser, för allting är gratis och går att ladda ner och läsa. Och vi kommer också, eftersom de här ämnena är så otroligt aktuella, så kommer vi göra jättemycket arbete under året. Så att håll jättegärna koll om ni tycker att det här var intressant, så håll koll på vår sajt och på våra kanaler i sociala medier. För där kommer det komma mycket under året, det vet vi redan. Redan nu. Och om det är någon som har några frågor eller så, nu är klockan 12, så jag vet inte, om ni har några frågor så får ni jättegärna komma fram till oss efteråt eller så. Och annars så avslutar vi väl här så att folk kan gå och käka helt enkelt. Tack så jättemycket. Tack så mycket.